Herrar, jag har bett att komma hit för att meddela en ytterst obehaglig nyhet. Det ska bli inspektion. Inspektion? Vad är det för inspektion? Ja, det är någon revisor från Petersburg med hemliga instruktioner som ska komma hit för någon sorts riksinspektion. Det var som fan. När det blir elände så blir det med besked. Herregud. Och med hemliga instruktioner också. Det är det som jag hade anat. Jag drömde hela natten i natt om två underliga råttor, stora svarta, som bara kom fram och nosade och sen försvann. Här har jag ett brev från André Schmischer, som ni sen jag lika känner. Så han skrev. Käre vän. För att meddela dig. Jag får förresten inte glömma bort att meddela dig att det kommit en revisor med instruktion att inspektera hela guvernementet och i synnerhet vårt distrikt. Jag har detta genom helt säkra källor, trots att han utger sig för att vara en vanlig tjänsteman. Så jag råder dig att vara försiktig, för han kan komma när som helst om han inte redan är hos er. Och bor inkognito någonstans. Inkognito heter det. Inkognito. Ja, men... Ja. Igår så hände det... Ja, sen är det bara familjeangelägenheter. Min kusin Anna har kommit på besök med sin man. Hennes bror Ivan har fettnat betydligt. Och gör ingenting annat än gnäller på sin fjol. Så här ligger det alltså till. Va? Men... Till... Mycket besynnerligt. Det måste ligga något bakom. Varför? Vad skulle det vara bra för? Varför kommer en revisor till oss? Ja, det är väl nu en gång bestämt så. Ja, hittills har de bara plågat andra städer, men nu är det alltså vår tur. Jag tror att det är helt andra och mer så att säga politiska orsaker som ligger bakom. Det här är det betyder. Att Ryssland, just det, tänker på det här kriget. Och då har naturligtvis skickat ut den här tjänstemannen för att ta reda på om det inte finns förräderi någonstans. Nej, men vad är det för dumheter? Förräderi i en landsortsstat. Ja, men herregud, vi ligger väl inte vid gränsen heller. Härifrån måste man ju åka 3 år för att komma till något utrikesland, hur fort man än far. Nu har du fått hela om bakfoten, det är inte det. Överheten har sina mål och medel. Det är kanske sant att det ligger långt bort. Men överheten tar reda på vad den vill veta. Ja. Vill veta eller inte vill veta. Jag tänker i alla fall vidta mina mått och steg. Och det råder jag er också att göra. Ja, men i synnerhet ni, Semjanika. Ja, revisorn vill säkert först och främst ta en titt på sjukvårdsinrättningarna. Så laga att det ser ordentligt ut, att sängarna är rena och att patienterna inte ser ut som sotarpojkar, för det gör de idag. Ja, det ska väl inte vara hela världen. Jag kan ge dem rena lakan. Ja, och sen vore det bra om man över varje säng kunde skriva någonting på latin. Ja, eller något sånt språk. Ja, det är väl närmast doktor Sterbens avdelning. Ja, sen vore det bra om de var färre. Alltså 2 i varje säng, det ser inte bra ut. Ja, jag vet att det är bra för att hålla värmen, men det kan ta som dålig skötsel. Alltså när det gäller behandlingsmetoder så har doktor Sterben och jag redan vidtagit våra mått och steg. Ja, ju närmare naturen, desto bättre. Ja, men inga dyra mediciner. Människan är enkelt funtad. Blir hon frisk och dör hon så dör hon. För övrigt är ju doktor Sterben tysk. Jag förstår inte ord av patienterna säger. Amos, min vän. Jo, du borde ta en titt på dina domstolslokaler. Alltså i entréhallen, där man kommer in, så har vaktmästaren gäss. Det är så att man snubblar över dem.
Jag har i flera år tänkt att påtala detta för dem. Men det har aldrig kommit något emellan. Jag vet inte riktigt vad. Jag ska se till att de blir nackade och serverade. Men välkommen på middag. Ja, tack. Jo, och så du. Den här piskan som du går omkring med. Alltså, ja, den kan misstolkas. Kan du inte ta och lägga undan den? Ja, och så är det den där bisittaren som du har. Ja, det stinker om honom. Som han kom direkt från ett bränneri. Ja, jag har i flera år tänkt påtala detta för dig, men jag vet inte, det har alltid kommit något emellan, jag vet inte riktigt vad. Skulle man inte kunna be honom äta lök eller vitlök? Be doktor Sterben skriva ut en medicin och tala. Det går ju inte. Det går inte hur han än försöker. Han påstår att hans mamma slog honom hårt en gång när han var liten och att det sen dess stinker vodka om honom. Ja, men det var ju bara ett påpekande. Ja, vad det sen gäller min egen avdelning så har jag ingenting att säga. Vad skulle det vara? Minns väl inte människa som inte har lite småsynder på sitt samvete? Det är bara stundprat när det kommer värst förbättra och säga någonting annat. Vad menar du med småsynder? Det finns småsynder och småsynder. Jag för min del talar öppet om att jag tar emot gåvor. Men vad för slags gåvor? Jo, hundvalpar. Det är något helt annat. Hundvalpar är också mutor. Nej du. Det är inte alls det. Jo, du! Däremot, om någon tar emot en päls värd 500 rubel eller en sidensjal till sin mat. Det var ju bara i förbegående. Jag nämnde det där med domstolslokalerna. Det är ju knappast en människa som har någon anledning att titta in där. I ett avundsvärt ställe på det sättet. Men ni! Slopp av! Ni! Ni borde hålla ordning på era lärare. Ja, det är naturligtvis duktigt och kompetent folk på alla sätt och vis. Men ja, de har ett beteende som tydligen hör ihop med lärdom. Ja, en av dem, han som är så tjock i ansiktet, ni vet. Alltså när han kommer upp i katedern så kan han aldrig låta bli att göra en grimas. Så här med sig är det. Men tänk om man gör så mot en besökare. En revisor till exempel. Men då kan själva fan vara lös. Ja, men vad ska jag göra åt honom? Jag har sagt till honom om det flera gånger. Ja. Häromdagen, när styrelseordföranden var inne hos oss. Ja. Då gjorde han en grimas som jag aldrig sett maken. Han menar ju inget illa. Men jag fick en reprimand. För jag skulle tillåtit att ungdomen utsätts för fritänkeri. Ja. Lärt folk. Antingen är de super ut. Men också gör de sådana här grimma aser som man måste bära ut i kån. Ja, det är lätt att tala om för andra vad som ska göras och inte göras. Detta förvannade inkognito. Inkognito? Ja, men tänk om han dyker upp här! Ja, så? Det är här nu, eller hus? Vem är det som är domare här? Japkin. Ta hit honom. Och vem är det som hand om sjukvårdsinrättningarna? Semjanika. Ta hit honom också. Ja. Då börjar det se allvarligt ut. Vad är det för en revisor som ska komma hit? Vad vet ni om det? Ja, jag hörde det av Bob Kinski. Han var inne hos mig på postkontoret alldeles nyss. Ja. Vad tror ni? Vad jag tror? Ja. Ja, jag vet. Vad tror ni själv? Jag? Ja. Ja, nej. Nej, jag är inte rädd. Mm. Fast det... i alla fall. Alltså, det är köpmännen här i stan som tycker att jag har klämt åt dem för hårt. Alltså, jag undrar om det inte kan finnas någon angivelse mot mig. Alltså, varför ska vi få inspektion egentligen? Hör nu, Späcken. Skulle inte ni kunna ta och öppna alla brev som kommer till posten? Ja, bara lite grann sådär. Och se om det finns någon angivelse. Frimärken är det.
Har ni det på... Det är väl... Va? Sen kan ni ju klistra igen dem igen. Ja då, jag läser det mesta. Ja, alltså för att jag är intresserad. Jag tycker om att få veta vad som händer i världen. Det är somliga brev, det är en sån njutning att läsa. Det är såna saker som beskrivs. Det är mycket bättre än tidningar. Har ni i så fall hört om någon tjänsteman från Petersburg? Nej, inte någon från Petersburg. Men det, jag står mycket om sådana ifrån. Ja, Kostroma, Saratov och jag tycker att det är synd att ni inte läser det. Jag har ju sparat några. Jag skulle kunna ta och läsa upp lite för er. Alltså, om ni vill. Nej. Vi har inte tid med den här späcken. Så om ni vill vara så vänliga att... Ja, sprätt. Naturligtvis. Ja, det ska jag göra. Ja. Det kan gå illa sånt där. Herregud. Nej. Nej, oroa inte. Det hade varit någonting annat om det hade varit något officiellt. Men ja, det här, det är ju rent internt. Jävlar. Jag kan inte få det här förbannade inkognito ur skall. Inkognito? Jag tänker hela tiden. Nu slås dörren upp och... Där. Kan ni tänka er vad som har hänt? Det hade man inte väntat sig. Alltså, jag hade aldrig kunnat drömma om något sånt. Där kommer vi till värdshuset. Där kommer jag och Piotr till värdshuset. Låt mig berätta nu, Piotr. Nej, så Piotr, låt nu mig. Låt mig berätta nu. Du rår bara till det. Men du kommer ju bara av det och glömmer det viktiga. Det gör jag inte alls. Avbryt mig inte nu, så får jag berätta. Avbryt mig inte! Snälla ni, se till Piotr att han inte avbryter mig. Ja, men berätta nu innan hjärtat stannar i kroppen. Sätt där, herrarna Bob och Dom Kinskissa. Jo, det kommer Piotr och jag till värdshuset. Så fort vi kommer in i matsalen så är det plötsligt en ung man. En ung man med fina manér så här och eleganta kläder. Fina manér och eleganta kläder, just det. Som gick av och an i rummet med ett sånt här uttryck i ansiktet. Och här var det mycket som rörde sig. Det var som jag kände på med något. För jag sa åt Piotr, här är något som inte ligger till som det ser ut. Just det. Piotr hade redan blinkat med fingret och kallat till sig krögaren Blass, ni vet. Blass, vad är det där för en ung man, frågar han. Och då svarar Blass på det. Det sa han. Det här men är Piotr, den här... var snäll och avbryt mig det hela tiden. Ja, du kan ändå inte berätta hur det var, det vet jag. För du läspar. Ja, det är en tand du har som det väser om. Väser? Jo, sa han, det är en ung tjänsteman. Just det, minns han. Från Petersburg. Han heter Ivan Chlestakov och är på väg till Saratov-guvernementet. Men bär sig förunderligt märkvärdigt åt. Han har bott här i över en vecka. Lämnar aldrig hotellet. Tar allt på räkning och vill inte betala en kopek. Precis som han hade sagt, det fick han en ingivelse. Aha, sa jag till det. Det var jag som sa, aha. Först sa du det och sen jag. Mm, just det. Aha, sa Piotr och jag. Ja. Varför sitter han här om han är på väg till Saratov-guvernementet? Ja, det är ju förstås han som är den där tjänstemannen. Vad är det för tjänsteman? Den där tjänstemannen som borgmästaren har fått brev om. Revisorn. Nej, det kan inte vara han. Jo. Jo, men visst är det han. Jo, men han betalar ingenting och han ger sig aldrig iväg härifrån. Jo, men vem skulle det vara om det inte var han? Jo, resepappren, de är utställda till Sarajevo. Ja, visst är det han. Var på värdshuset, provan? Rum nummer 5, under trappan. Det där rummet där några officerare på genomresa ställer till med slagsmål i fjol. Hur länge har han varit här? 2 veckor snart. Han kom på Vändes nästa dag. Anton, jag har ett förslag. Vår enda chans är att sträcka upp oss och fara i projektion till värdshuset och lägga korten på bordet. Det är väl det här. Det är ju rena självmord. Ja! Låt nu mig få sköta det här. Sen jag tar mig ung. Ja, 23 eller 24 år. Ja, på sin höjd. Så mycket bättre. Nu råder jag er att gå och göra era förberedelser, så åker jag ensam till värdshuset. Möjligtvis i sällskap med Piotr.
Nej, inte ni, Piotr. Piotr! Inofficiellt. Diskret. Sådär, så där vid farten bara. Bissell! Var befalls! Ja, gå och kalla på kommissarien. Nej, vänta! Jag behöver dig här. Gå och se till den där ute att han går och hämtar kommissarien och kom själv tillbaka sen. Upp! Skynda nu, Dermos. Det här kan faktiskt sluta illa. Jag har väl ingenting att vara orolig för. Ge patienterna rena lakan. Så är det av med dina bekymmer. Rena lakan? Det är som det handlar om rena lakan. När patienterna dör som flugor på sjukhuset. För den punkten har jag ingenting att vara orolig för. Vem skulle vilja titta in på en domstol? Och skulle någon vilja göra det och granska alla papper där, så är det värst på honom själv. Jag har suttit på min post i 20 år. Och varje gång jag får in ett sånt där ärende, så vill jag säga om det. Och sen ger jag upp. Jag kan fan avgöra vad som är sant eller osant i mina papper. Vagnen klar? Ja! Gå då. Var är de andra? Du är inte ensam i tjänst. Var är Prochorov? Prochorov är på polisstation, men han kan inte göra tjänst. Varför det? Jag har alldeles plakat i morse! Jag hällde 2 ball i vatten över men han vaknade för det! Ja, men det är ju alldeles förbannat! Ge dig iväg! Vänta! Gå och hämta min hatt först. Kom nu, Dobzhinsky, så går vi. Au! Snälla, borgmästaren, låt mig få följa med också. Jag ska... Nej! Nej. Det passar sig inte. Förresten finns det bara plats för 2 i vagnen. Så... Ja, men det spelar ju ingen roll. Jag springer ju bara en. Nej! Gud giva att detta slutar lyckligt och snart är över. Kom nu, Dobzhinsky, så går vi. Borgmästaren! Det där är hattasken! Ja, det vet jag väl. Idiot. Om någon frågar varför det inte byggs någon kyrka i sjukhuset som vi fick anslag till för 5 år sedan, så säger att bygget kom igång men att det brann ner. Jag har skrivit en rapport om det. Säg åt konstapel Hurril att han inte ska vara så flink i nävarna nu så att han ger alla blåtiror bara för ordningens skull. Kom nu, Dobzhinsky, så går vi. Om det finns någon tobak kvar i paketet. Det finns ingen tobak i paketet. Den tog slut för 4 dagar sedan. Hör, Osip. Vadå? Ta gå dit. Dit? Ja, dit. Ja, vadå dit? Ja, men dit upp till serveringen. Säg till att jag vill ha middagen serverad på rummet. Nej, det tänker jag inte göra. Hur vågar du? Tölp? Ja, men vadå? Inte blir det något bara för jag går upp dit. Krögan har ju sagt att han inte tänker servera oss någon mera mat förrän vi har betalt. Ja, måste ju vara olagligt. Jag är ju resande.
Jag ska gå till borgmästaren, sa han. Sa han? Ja, det sa han. Den där karln är en bedragare. Alltså, det sa han? Ja, det sa han. Och du, din oförskämda människa, du tycker bara det är roligt att upprepa det för mig. Oerhört, sa han. Då kan ju vem som helst komma här och smörja kråset på kritan tills man inte har råd och kasta ut honom längre. Jag tänker inte tåla det här, sa han. Nu är jag som går till borgmästaren och anmäler här så han åker i fängelse. Men räcker det? Din typ. Gå nu och säg till honom. Det är bäst att jag hämtar krögan så kan ju herrn tala med honom själv. Nej. Det är onödigt. Gå nu du och säg till honom. Ja, men ärligt talat, herrn är det bättre att... Men som du vill, da fan, ta det. Gå och säg till honom och komma hit. Fy för en led, det var det gnager i tarmarna. Hade jag inte svirat så i pensa skulle jag haft pengar kvar till hemresan. Och fan vad han klodde mig, den där infanterikapten. Tog han bara en kvart eller om det var två så hade han skinnat mig in på bara kropp. Fan vad jag skulle vilja ta revansch på. Fick ju inte någon mer chans. Måste alltid få en chans åtminstone. En gräslig stad här. Kan inte få kredit i en enda affär. Det är direkt tarvligt. Min bästa herre, jag vill ha middagen serverad på rummet. Varför kommer det ingen? Krögan bara om man frågar vad som önskas. Lilla fröken, så trevligt. God dag. Hur står det till? Tackar bra. Hur går det med affärerna på värdshuset? Bra. Tackar som frågar, det reder sig. Har ni många gäster? Vi har syn och klaga. Hörru du, jag har inte fått någon middag än idag. Skulle du kunna säga till att de raskar på med den? För jag har saker som jag vill få uträttat efter middagen. Krögan har sagt att det inte blir mer. Idag har han faktiskt pratat om att gå till borgmästaren och anmäla. Anmäla? Vadå? Det förstår väl lilla fröken själv att så här kan ju ändå inte gå till. På det här sättet skulle jag kunna fara illa. Jag är mycket hungrig och jag menar allvar. Jaha. Men krögan har sagt att jag tänker inte servera honom mer mat för han har betalt för det han redan får. Snälla fröken. Och tala förstånd med honom då. Vad ska jag säga då? Förklara på allvar för honom att jag måste ha mat i mig. Det är väl klart att han ska få sina pengar. Han kanske är en okänslig varelse som inte märker om han går utan mat en hel dag. Men han ska ju inte tro att alla är likadana. Ja, det kan jag väl säga. Tack. Du följer med. Vore ju för gräsligt om man inte gav mig någon mat. Jag har aldrig varit så här hungrig förut. Kanske skulle jag avyttra något av kläderna. Sälja byxorna kanske. Nej. Då är det bättre att svälta. Och i alla fall komma hem. Klädd i kostymen från Petersburg. Det var synd att jag inte hade råd att hyra en riktig vagn. Jädrar i min lilla låda. Komma hem i en flott vagn. Köra upp så där till någon av grannarna. Tända lampor och Ossip klädd i livré på fotpallen där bak. Kan se hur paffa de skulle bli. Vem är det där? Vad är det där? Och så går lakejen in. Ivan Alexandrovich Shlestakov från Petersburg undrar om han tas emot. De där bondläpparna vet inte vad det betyder. Undrar om han tas emot. Och sen skulle man gå fram till någon söt liten dotter i huset. Söta mamsel. Jag är så lycklig. Jag är så hungrig så jag blir illamående. De kommer med mat. Det blir mat.
Det blir mat. Det blir mat. Det här blir er sista måltid. Det är det så krögan. Ja, jag struntar i dig och din kröga. Vad blir det? Soppa och stek. Va? Bara två rätter? Ja, faktiskt. Ja, men vad är det här för fasoner? Säg åt honom att det är för lite. Nej, det är egentligen för mycket. Men varför är det ingen sås? Vi har ingen sås. Vadå? Jag såg ju själv när jag förbi köket hur mycket ni lagade till det. Och i morse i matsalen var det två karlar vad nu var för en som åt lax och en massa andra godsaker. Det är så att säga både finns och inte finns. Ja, hur ska jag förstå det? Att det inte finns. Men laxen då? Och pannbiffen? Det är faktiskt för respektabelt folk liksom. Dra åt helvete. Som han vill. Nej, nej. Du är en idiot. Ja, herr. Men Jesus älskar mig. Varför får de äta och inte jag? Varför får inte jag samma slags mat som de? De är väl samma slags gäster som jag? Nej, de ju faktiskt alls inte. Alltså, på vilket sätt då? Det vet man ju. De betalar ju för sig. Ja. Tänk att jag pratar med dig, din dumma subba. Vad är det här? Det är bara vatten som har hällt upp. Det smakar ingenting, det bara luktar illa. Jag vill inte ha den här soppan. Jag tar hit en annan soppa. Då tar vi tillbaka den. Krögaren sa att om man inte vill ha så behöver han. Sluta upp med den där din dumma subba. Var vi vanligt folk nu? Men jag är inte vanlig. Lilla fröken ska akta sig. Herregud, vilken soppa. Undrar om någon annan människa i hela världen har ätit en sån här soppa. Det är bara fjädrar i den. Inget kött. Satan, vilken höna. Ta hit steken. Det är lite soppa kvar, du kan ta det också. Vad ska det här föreställa för stek? Det här är väl ingen stek? Vad är det där? Oh, fan, vet du vad det är? Inte är det stek. Det här är stekt yxa, inte oxe. Jävla bönder och bedragare. Vad är man får äta? Kommer få ont i kökarna om vi tuggar det här. Tänderna kommer bli svarta på mig. Blodsugare, bedragare. Va? Blir det inget mer? Nej. Ja, det är rena bedrägeriet. Om det åtminstone hade varit någon efter. På det här stället så, de gör inte skäl för betalningen. De bara utnyttjar sin arma gäster. Ännu hungrigare nu. Om jag åtminstone hade haft en slant så skulle jag kunna skicka efter en sockerbulle från stan. Henrik! Borgmästaren är där uppe. Och fråga efter henne av någon anledning. Det fattades bara det. Och svinet i grövnen. Han har redan hunnit klaga hos myndigheterna. Tänk om hon låter sätta mig i fängelse. Ja. Sker det på ett anständigt sätt om man får rejält att äta så kan... Nej. Tänk om de får se mig föras bort. Hur vågar han förresten? Jag är väl ingen vanlig bonde eller knad. Ska nog visa honom jag. Jag ska säga, hur bara vågar ni? Hur vågar ni? Vad säger du? Jag har den äran att säga god dag. God dag, god dag. Ursäkta. Åh, för all del. Det är min plikt som styresman i härvarande stad att tillse att folk får genomresa för en god behandling. Ja, jag vet, men det är inte mitt fel. Jag ska betala. Jag kommer att få hemifrån. Det egentligen så är det hans fel. Krögan, han ger mig kött som är hårt som en stock och soppan, det vet fan vad han har skyfflat ner i den. Jag var tvungen att hälla ut den. Det är väl ändå ganska märkligt. Varför ska jag? Ursäkta, men det är inte mitt fel. Jag får alltid prima kött på marknaden. Om jag kunde begripa vad han har fått tag i sånt kött.
Men om det inte passar så kan ni få följa med till ett annat logi. Annat logi? Nej tack, jag vet nog vad det betyder. Va? Hur vågar ni va? Ja, som är tjänsteman från Petersburg. Det här ska jag berätta direkt för ministern. Vad menar ni va? Vad menar ni? Snälla goa herrn, stöta mig inte i fördärvet. Jag har hustru, små barn och försörja. Förstör inte hela mitt liv. Tänka sig, för att ni har hustru och små barn ska jag hamna i fängelse. Nej tack, det har jag inte någon lust med. Jag ska betala. Jag ska betala. Jag har inga pengar just nu. Därför som jag sitter här. Inte en kopek. Ja, om det nu är så att ni behöver assistans med pengar eller någonting annat så står jag gärna till tjänst. Ja, det är min plikt att hjälpa folk på genomresa. Skulle ni verkligen kunna låna mig pengar? Alltså, så jag kan betala räkningen. Ja, det skulle räcka med 200 rubel, om ens det. Varsågod. 200 prick, ni behöver inte räkna dem. Jag ska se till att ni får dem så fort jag kommit hem. Det här är en ren malör. Men det här det här var ju något annat. Ni är ju en fin människa. Hör du, Asip? Skulle du kunna kila upp och säga till upppasserskan att hon kommer hit? Ja, visst. Men varför står ni? Sätt er, snälla ni. Vi står så gärna. Nu förstår jag ju att ni inte har några baktankar. Först så trodde jag så nära att ni hade kommit för att sätta. Sätt er, snälla ni. Han vill att vi ska tro på hans inkognito. Ja, jag var ute i ett ärende och ämbetets vägnar tillsammans med Piotr Dobzhinski här då. Och tänkte då att jag skulle titta in på värdshuset också. Ja, så där i förbifarten bara. För att se till att stadens gäster får en god behandling. Ja, för jag är ju inte som somliga borgmästare som inte bryr sig om någonting. Nej, jag tänker inte bara på mitt ämbete utan också på mina plikter som medmänniska och kristen. Hade det inte varit för det? Ja, då hade jag fastnat här ordentligt. Uppriktigt sagt, jag hade inte en aning om jag skulle betala. Ganska trångt rum det här. Ja, det är ett förskräckligt rum. Värre vägglöst, jag har aldrig sett dem bit som krokodiler. Ja. Frågar man erbjuda... Nej, det beror en alldeles för stor ära. Vadå? Vadå? Nej, det beror en alldeles för stor ära. Det ska vi inte alls. Nej. Ursäkta mig, vad är det ni pratar om? Frågar man föreslår, vi har ett lugnt och ljust rum i vårt hem som skulle kunna stå till ert förfogande. Men jag inser det beror en alldeles för stor heder. Nej, tvärtom. Gärna. Nej, men så roligt. Både för mig och min hustru. Och hon kommer att bli så glad. Jag tror inte att jag står här och smickrar dig. Gör jag aldrig, jag säger bara som det är. Vet ni vad, jag är likadan. Jag tycker inte heller om falska människor. Vad jag tycker om att se det är er uppriktighet och vänlighet. Ni är fina människor. Var det något? Ja, kan jag få räkningen? Ni fick ju faktiskt en räkning alldeles nyss. Ja, jag kan inte hålla reda på alla dina dumma räkningar. Hur mycket blir det? Första dagen tog ni en hel middag. Andra dagen så var det bara lite lax. Sen dess har ni tagit allt på krita. Oxchokolader, rysselkål, franskt vin, lingon alla dagar. Den enfaldiga människan, ni behöver inte räkna upp varenda post. Hur mycket blir det? Ja, oroa er inte. Hon kan vänta. Så, är det av. Ja, det kommer pengar senare. Så kan man ju också göra. Ja, skulle man ha lust att titta på några av stans inrättningar? Skulle det vara? Ja, det som vi kan ha intresse av.
sjukvården till exempel. Hur vi har det inrättat, hur vi sköter ärenden. Jag gör som resenär naturligtvis. Alltså, jag kommer med förtjusning. Ja, så kan vi gå och titta på skolan, hur vi odlar vetenskaper här i stan. Alldeles gärna det. Ja, sen kan ni få se hur vi behandlar ohederligt folk i stans fängelse. Nej, inte fängelse. Vi ser mycket äldre på sjukvården. Som ni vill. Ska vi åka i er vagn eller tillsammans i min? Vi kan ta er vagn. Då blir det ingen plats för er, Dobzhinsky. Nej, jag kan gå. Ni får springa som fan med ett brev till min hustru. Vågar jag be om lite brevpapper? Ja, det kanske går bra med den här notan. Alldeles utmärkt. Ja, vi har traktens Madeira. Ja, den ser inte mycket ut för världen, men den är ganska utmärkt. Och den kan fälla en elefant. Ni slog er väl inte? Nej, jag fick bara lite snupa här. Hör du min vän? Ta och bär över den där väskan till borgmästaren så han vet vad det är. Så. Ja, vågar jag be att ta plats i vagnen? Tackar. Ni är väl en sort för sig? Sticka in näsan överallt på det här viset! En själ så långt ögat når som hela stan hade dött ut. Men lilla mamma, vi får säkert reda på allt om en liten stund. Titta, där kommer det någon. Var då någonstans? Du hittar bara på. Ja, titta! Där kommer det faktiskt någon. Vem kan det vara? Lång, smal. Vem är det? Vad retfull du kan det vara. Det är Dobzhinsky, lilla mamma. Dobzhinsky? Skulle det där vara Dobzhinsky? Det ska du alltid hitta på. Det där är inte alls Dobzhinsky. Hallå där! Ja, just ni, ja. Kom hit, skynda på. Mamma, det är Dobzhinsky. Måste du alltid säga emot? Jag säger ju att det där inte är Dobzhinsky. Vad är det med, lilla mamma? Ser du att det är Dobzhinsky? Ja, det säger jag att det är Dobzhinsky. Vad bråkar du för? Dobzhinsky! Skynda på, ni springer så långsamt, sa. Var är de? Ni kan svara därifrån, det går lika bra. Är han mycket sträng? Och Antonio... Herregud, vad dumma, ni kan inte berätta någonting. För han har kommit in. Nå, nu då. Berätta. Att ni inte skäms. Här litar jag på er och så bara följer ni efter när de andra rusar iväg. Och här står jag och vet varken ut eller in. Att ni inte skäms. Jag skyddar mig för alldeles och tappat andan. Goddag, fröken Maria. Goddag, Piotr Ivanich. Ja, goddag. Berätta nu, vad har du haft för sig där borta? Borgmästaren har skickat med brev till dig. Vad är han för sort? Är han general eller? Nej, general är han inte. Minst i den klassen. Vilken bildning han har. Vilket sätt. Måste det ju vara den där som min man har fått brev om. Ja, visst är det det. Det var jag som kom på det först. Jag var tillsammans med Bobzhinsky. Berätta nu, vad har de för sig? De har gett sig iväg för att inspektera sjukhuset. Ja, får jag det då? Brevet! Se vad han har skrivit för någonting nu då. Skriver till dig i all hast, lilla gumman, för en portion oxrullader och separat en lingon à la daube, en rubel och 25 kopek. Vad är det här för någonting? Oxrullader à la daube. Ja. Borgmästaren, det är inte allt att skriva på en nota. En nota? Ja, nu ser jag. Skynda dig och ställ i ordning ett rum åt vår gäst. Ett rum?
Herre Jesus, ett rum åt en gäst, det är med gula tapeter. Du behöver inte bry dig om middagen, för vi äter och sen Janika på sjukhuset. Men säg till om ordentligt med vin, säg åt köparen Andrejev att han ska skicka det bästa han har. Och herre Jesus, nu, du är det bråttom. Finns det ingen här? Miska! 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 Miska, du ska ögonblickligen skynda dig till köparen Andrejev. Nej, vänta, du ska ha en damp med dig. Penna. Så. Den här lappen, den ska du ge till kusken. Och säga åt honom, stå still, att han skyndar sig med den till köparen Andrejev. Så, och själv ska du skynda dig och göra ordning i det gula rummet för en gäst. Du får sätta in säng, tvättfat och så vidare. Och så skynda. Vår mästarinna får ursäkta, men jag måste springa iväg och se när han inspekterar. Det är väl ingen som håller er kvar, ni är iväg. Nej. Maja! Så. Maja, nu gäller det vår toalett. Han är ett storstadslejon och jag vill inte att han ska tycka att du och jag är några lantlånor. Så det blir bäst om du sätter på dig den blå med volangerna och den lilla söta vita mössan. Nej! Nej men lilla mamma, snälla mamma, inte den blå. Nej men jag avskyr den blå. Förresten har ju domarns flickor alltid blått. Det är ju mycket bättre om jag tar den röda. Den röda. Tänk att du säger precis vad som helst bara för att säga mot din mor. Det blir mycket bättre med den blå därför att jag tänker ha min ljusgröna. Jag älskar ljusgrönt. Men lilla mamma klär ju inte i ljusgrönt. Klär inte jag i ljusgrönt? Nej, jag lovar, förlåt att jag säger det mamma, men för att klä i ljusgrönt måste man ha mörka ögon. Och vad har jag för ögon då, om inte mörka? Mörka! Klart att de är mörka, annars skulle jag väl inte alltid gå i klöver när jag låter spå mig. Så. Lilla mamma går nog snarare i hjärter. Hjärt! Det var det dummaste jag någonsin har hört. Jag har väl aldrig hela mitt liv i hjärter. Tjena. Tjena. Finns det en utgång till här? Ja, det finns det. Så. Ja, vad ska jag ställa den här? Här inne. Hörru, vänta ett tag. Kommer generalen snart? Vilken general? Din herre. Alltså han. Vad är han för general? Är han inte general då? Jo då, om man räknar baklänges. Vad menas med det? Är det högre eller lägre än en riktig general? Högre. Ja, jag tänkte väl det. Sånt virvar som man ställt till med här. Hörru grabben, du ser verkligen ut som du har något i huvudet, va? Skulle inte du kunna se till att jag får något att käka? Det finns ingenting färdigt än. Inte? Nej, alltså det som finns i köket är alldeles för enkelt för sådana som är.
Vad är det du har i köket då? Ja, det är kålsoppa. Och gröt och piroger. Ja, det går nog ner, vet du. Även om det är enkelt. Vad säger du? Det var utomordentligt trevliga inrättningar det där. Jag tycker om det här att ni visar alltid staden för främlingar. I andra städer så har man inte visat med någonting. I andra städer, om jag får säga min mening, så tänker de styrande bara på sig själva. Men här finns inga andra avsikter än att med uppriktighet och ordentlighet göra sig förtjänt av de överordnades uppskattning. Det var god mat, alldeles propp. Men äter ni alltid så här flott? Oh nej, i vanliga fall är vi mycket sparsamma. Det är bara när vi får så här fint besök. Jag älskar att äta. Det är det som är livets mening, att plocka njutningens frukter. Vad hette den där fisken vi åt? Gös. Gös, ja, den var verkligen god. Men var var det vi åt någonstans? Var inte det på ett sjukhus? Just det. Det var stadens sjukvårdsinrättningar. Ja. Ja, det var därför det stod en massa sängar där. Men alla de sjuka då? Har de blivit friska allihopa? Det var inte många där, tyckte jag. Nej, just det. 10 stycken högst. Resten har tillfrisknat. Ja, vi har organiserat det så. Ja, tror du om ni vill, men sen jag blev chef så blir folk friska som flugor. De hinner inte komma innanför dörrarna förrän de är friska och flugfärdiga. Ja, detta tack vare vår utmärkta medicinering samt organisation. Ja, jag vill gärna understryka hur pressande det är att vara borgmästare. Jag menar, alla ärenden bara med renhållning och reparation och allt som ska redas ut. Ja, om det sen blir någon lön på mödan är ju helt upp till de överordnade. Bara jag har rent mjöl i samvetet. Nej, när gatorna är sopade och rena, arrestanterna omhändertagna och inga berusade syns till. Ja, vad kan en borgmästare mer begära? Nej. Inga hedersbetygelser, hur frestande det än kunde vara för somliga. Men ja, sånt är ju bara stoft och förfänglighet jämfört med den stora saken. Stoft och förfänglighet. Det är bra, tycker jag. Det är bra. Vet ni vad? Jag tycker också om att fundera och filosofera. Ibland på prosa och ibland i någon liten dikt som jag svänger ihop. Über allen Gipfeln ist er. Oh ja, dikt. Piotr, inte sant? Jo. Men vet ni vad, har ni inga nöjen här i stan? Någonstans dit man kan gå och spela kort till exempel? Får jag presentera min hustru? Madame, jag är så lycklig. Det är en stor lycka för mig att få träffa er. Åh, det är vi som har det nöjet. Men madame, au contraire. Nöjet är helt och hållet på min sida. Jag ber. Varsitt, stolen. Åh, tack. Mm.
Slå er ner för all del. Redan att få stå i ert sällskap är en stor lycka. Ja. Men om ni nödvändigtvis vill det så ja. Sätter jag mig gärna. Min dotter. Vilken lycka att äntligen få sitta i ert sällskap. Det kan jag väl aldrig tro att det är allvarligt menat. Nog måste väl allt detta resande innebära stort obehag för er som är van vid storstaden. Stort obehag, madame. Om man är van, comprenez-vous, att leva i glans så plötsligt befinner sig på resa med smutsiga värdshus, andligt mörker och brist på kultur. Om man inte har en sån tur som jag just nu, det kompenserar allt. Det har jag verkligen inte förtjänat. Varför inte det, madame? Det har ni visst. Jag är en enkel landsortsbo. Men landsorten har ju också sina natursköna kullar och dalar. Ja, det är klart att inte kan man jämföra det med Petersburg. Nej. Åh, Petersburg. Ja. Ja, Petersburg. Ni tror kanske att jag sysslar med vanlig renskrivning. Nej, inte alls, Avdelningschefen och jag, det är så goda vänner. Han har flera gånger klappat mig på axeln och sagt, kom nu och ät middag hemma hos mig. Jag brukar bara titta in på verket några minuter då och då för att säga till att sådär och sådär ska ni göra. Och så får den där skrivaren, en liten råtta, sätta fart på pennan. Skrap, skrap. Nu när jag kommer på morgonen då flyger vaktmästaren emot mig med en borste. Får jag putsa stövlarna åt den slästra kommer. Men varför står ni? Sätt er snälla ni. Vi står så gärna. Vi rangar in. Det är er. Inga ceremonier. Sätt er. Jag tycker inte att man ska krångla till det. Jag försöker alltid vara enkel och naturlig. Nästan som inkognito, men det går ju inte. Inte på villkorsvis. Överallt där jag kommer får jag höra. Där är slästa kock. Det menar ni inte. Ja. Man känner ju små näpna skådespelerskor också. Jag har ju totat ihop en del pjäser och vad du vill. Nej. Ja, umgås mycket med författare. Ja, det blir mycket umgänge just med författare. Pushkin och jag är så goda vänner. Ja, jag brukar ofta säga till honom... hur står det till, gamle Pushkin? Och då svarar han... tackar som frågar. Det knallar och går. Det är ett stort original. Det måste ju vara fantastiskt. Det är trevligt att vara författare. Säg, publicerar ni er i veckobladen också? Ja, det händer det med. Ja. Det är ju så mycket som jag har skrivit. Ja. Visst, Faust, Figaros bröllop. Jag minns inte alla titlar, men det kommer alltid till mig som av en slump. Är det ni som är Goethe? Ja, det är jag. Jag har skrivit nästan allt och så rättar jag artiklar åt andra författare också. Det får jag 40 000 av förläggaren för. Då är det väl ni som har skrivit den här tårar av längtan också. Ja, det är jag. Tänk att det förstod jag med samma. Mamma, det står ju på att det är Sakoskin som har skrivit. Det kunde man ju räkna ut på förhand att du skulle säga emot. Ja, det är Sakoskin. Som har skrivit den. Ja, det finns en annan tårar av längtan och det är den som jag har skrivit. Ja, då är det ju den som jag har läst. Åh, vad den är bra. Uppriktigt sagt, så
så lever jag bara för litteraturen. Ingenstans så har man ett sånt umgänge som hemma hos mig. Folk som brukar peka när de går förbi. Där borta, där bor Schlesterkopf. Jag ber om ni någon gång skulle vara i Petersburg så titta in. Tackar. Ja, jag ger ju baler också. Baler, det måste ju vara fantastiska tillställningar i Petersburg. Jajamensan, det har ni alldeles så rätt i. På bordet ligger där kanske en melon för 700 rubel. Och soppan har importerats i sin kastrull. Direkt ifrån Paris. Åh, la la! När man lyfter på locket, ja, då... Men, så man kan inte... Нам придется сделать перерыв на 15 минут для программы новостей и прогноза погоды. Это совершенно неизбежно. Если вы не хотите смотреть новости, можете перекусить, выпить чаю, минеральной воды, лимонада или принять стаканчик водки и нежную ванну. Перерыв на программе новостей и прогноза погоды окончен. Шведское телевидение продолжает показ спектакль «Гоголя Ревизор». Ура! Och soppan där har importerats i sin kastrull direkt ifrån Paris. Åh, lala! Och när man lyfter på locket då, ja, då doftar det som man kan inte finna dess like i denna värld. Jag går på bal varenda dag. Ja, vi är ett stadigt visst gäng nu. Det är utrikesministern, franska ambassadören, tyska, engelska och så jag. Men det där kortspelandet, ja, det tar på krafterna så det liknar ingenting. Ibland när jag rusar upp till fjärde våningen där jag bor. Då säger jag till pigan, herr Mavrosja, ta rocken! Ja, ni skulle se hallen hemma hos mig på morgonen innan jag har stigit upp. Då trängs skådespelare och primadonnor där. Och de surrar som humlor. Ibland är det till och med en minister där och surrar. Surrar! Surrar! Surrar!
När jag får brev, då står det alltid Ers excellens på. En gång. Ja. Jag var chef. Ja, för hela ämbetsverket. Ja, det var så märkligt. Chefen, han hade bara försvunnit. Ingen visste vart, han hade bara försvunnit. Och då började man förstås fundera på hur man skulle göra och vem som skulle ersätta honom. Alltså till slut så förstod man att det fanns ingenting annat att göra än att vända sig till mig. Genast skickade man ut ordonanser. Gatorna var fulla av ordonanser. Det kryllade av ordonanser. Kan ni tänka er? 35 000 ordonanser. Vad säger ni om det? Va? Ni säger ju för fan ingenting nu. Alltså, ja. Vad är det som står på? Frågade jag från min balkong. Herr Schlestakov! Kom och ta hand om ämbetsverket åt oss, ropade de unisont. Sanningen att säga, jag ska vara fullständigt uppriktigt, så var jag aningen generad först. Ja, jag var det. Ja, jag hade ju bara morgonrocken på mig. Jag tänkte först tacka nej, men så kom jag att tänka på att det kunde ju Sara få reda på. Va? Ja, om man måste ju tänka lite på meritlistan, eller hur? Va? Ja, men det man som ni vill, sa jag. Som ni vill, sa jag. Jag ska göra det. Jag ska göra det. Men kom ihåg en sak, att under mig så blir det inga fasoner. Ah, jag vet vad ni går för. Jag har ögon i nacken. Akt! Ah! Sa jag. Vad kan ni ge er på när jag gick genom ämbetsverket? Det var som en jordbävning.
Alla de skakade som äsplö. Som låter läka med sig. Jag lät dem veta att de levde. Jag säger till alla. Hovet, det besöker jag varje dag. Och imorgon så ska jag bli befordrad till fältmarskal. Yes, excellens. Ja, vad fan är det nu för trams? Yes, excellens kanske behöver vila sig. Vi har ett rum som står till hjärtat förfrågan. Vila? Vad fan är det för trams? Ja, jag måste vila. Det var en utomordentlig försäring. Yes. Ah, yes. Där ser du hur det ser ut i stora världen. Jag har aldrig hela livet varit i en så framstående persons närvaro. Tänk om man skriver en rapport till Petersburg när han vaknar.
förtjusande, Oma. En så poetisk pojke. Tänk att det märks genast när någon kommer från storstaden. Jag vet inte riktigt hur jag ska säga, men vad han tyckte om mig, det märkte jag ju. Han tittade på mig hela tiden. Nej. Nej, men lilla mamma, det var ju mig han tittade på. Låt mig slippa höra dina dumheter, struntprat. Jo, mamma, faktiskt. Ja, det kan väl hända att han tittade på dig också någon gång, bara för att se efter. Jag måste väl titta på henne också någon gång, tänkte jag väl. Vad är det? Vad, hur går det? Visst! Jag är inte dålig att se till! Du skriker ju som en jävla björn nu! Ja. Kom, lilla Maria, så går vi. Du går och ställer dig på trappan och rör dig icke ur fläcken. Och du släpper inte in en jävel, och speciellt inga köpmän. Sparka iväg! Prilushko, prilushe, prishirakam poye, Krishna komon tabunye, kongulyai pavoye, Krishna komon tabunye, kongulyai pavoye. Rör sig vid håret. Han till och med skäller ut.
statsrådet. Han räddar in er mera disciplin. Herrar! Borde vi inte vidtaga vissa andra åtgärder? Vadå? Det begriper du mycket väl. Du menar ge honom en gåva? Till exempel och, det, ja. Vi skulle kunna framställa hela som en donation från församlingen till ett monument. Ja, eller vi kan säga att det har kommit pengar med posten utan att man vet från vem eller vem som ska ha dem. Och då ska... Akta du dig sånt han skickar dig med posten till något ställe som du inte alls vill till. Alltså mina herrar, så här går det inte till ett civiliserat land. Varför har vi haft som en skockfår? Vi måste träffa honom en och en mellan fyra ögon. Och vad som händer då, det har ingen hört och ingen sett. Så går det till i civiliserade länder. Nu börjar han oss. Det är nog bäst att du börjar se med Erika. Du måste gå igenom den bilden först. Nej, då är det bättre med dig, Luca. Du är så van att tala till ungdomen. Du får börja. En sån uppfostran att om någon talar till mig som är bara en grad högre blir alldeles tom i huvudet och tungan sitter fast som en dy. Snälla ni, jag måste få slippa. Jag måste späcka in. Det är bara det som kan Amos. Det finns ju ingen som är en sån vältalare som du. Vad är det för snack? Du vältalar! Vad är nu ni försöker koka ihop? Låt mig vara i fred! Håll det! Här kan man tydligen ha det riktigt trevligt. Borgmästarens dotter inte då. Frun är också som man mycket väl skulle kunna tänkas. Jag lovar att föreställa mig. Amos Ljapkin, domare vid härvarande distriktsdomstol. Ja, varsågod och slå er ner för all del, Osep. Jaså, ni är... domare här i stan. Ja. Jag har blivit vald till domare i 20 års tid. 3 år gången till dags dato. Är det lönsamt att vara domare? För 3 valperioder har jag blivit föreslagen Vladimirorden av 4:e graden med tillstyrkande från överordnade. Vad är det ni har i handen?
Ingenting. Absolut ingenting. Ni tappar ju pengarna. Nej, det gjorde jag inte. Visst är det pengar det här är... Vet ni vad? Ni skulle inte kunna låna... Naturligtvis. Så gärna. Ja, ni vet hur det är på resa. Det ena med det andra. Pengarna har alldeles tagit slut för mig. Jag ska se till att ni får dem så fort jag kommit här. För alldeles. Kära någon, precis som det skulle vara nödvändigt. Man försöker så gott man kan med nit och redlighet mot sina överordnade. Men nu ska inte jag uppta er tid längre. Har ni några instruktioner? Vad då för instruktioner? Jag menar, har ni några instruktioner eller anvisningar till härvarande domstol och rättsskipning? Nej, inte vad jag vet. Det kan jag inte tänka mig. Nej, inte alls. Tack så mycket. Domaren, det är en fin människa. Får jag föreställa mig? Ivan Spekin, postmästare. Hjärtligt välkommen. Varsågod och slå er ner. Har ni alltid bott här i stan? Ja, just det. Ja, det här är en riktigt trevlig liten stad tycker jag. Ja, det är klart att det inte är så mycket folk förstås. Nej. Inte som i Petersburg. Åh, Petersburg. Eller hur? Va? Hallå? Det här är inte Petersburg. Nej, just det. Nej, just det. Nej, inte så tråkigt, förstår ni. Ja. Pengarna, de har alldeles tagit slut för mig under resan. Ni skulle inte kunna tänka er att låna mig 300 rubel? Jo. Nej. Ja, men naturligtvis. Ja. Det är en ren glädje för mig. Varsågod. Jag är så glad om jag kan stå till tjänst. Tack. Ja. Uppriktigt sagt, jag tycker inte att man ska behöva neka sig det ena och det andra när man är på resa. Eller vad säger ni? Det ska man väl inte behöva? Nej, just det. Jag ska inte uppta er dyrbara tid med. Är det möjligtvis några anmärkningar angående posten här i stan? Nej, inte alls. Tack. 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 Får jag föreställa mig? Lukasj Lopov, skolans rektor. Hjärtligt välkommen, slå er ner för all del. Ta en cigarr, varsågod. Ja, det är en fullt anständig cigarr, varsågod. Det är klart inte som de i Petersburg förstås. Där ska ni veta, där har jag många gånger rökt cigarrer som kostar 25 rubel för 100 stycken. Ja. Det är som man kysser fingrarna när man har rökt en sån. Här har ni en, vad säger jag försöker ändra änden. Oj. Ni är tydligen inte så förtjust i cigarrer. Jag måste erkänna att det är en svaghet jag har. Och när det gäller kvinnokönet så ja, då är jag aldrig likgiltig för det heller. Hur är det med er?
Vad föredrar ni? Brunetter eller blondiner? Nej, var uppriktig nu. Brunetter eller blondiner? Jag vågar inte ha någon uppfattning i den frågan. Jag vet. Det är någonting i min blick som gör människor förlägna. Åtminstone vet jag att alla kvinnor, de blir som tokiga av min intensiva blick. Ni förstår, va? Ja, just det. Kan ni låna mig 300 rubel? Ja. Visst. Ja, då ska jag väl inte uppehålla er. Nej. Minns ni mig? Artemis Semenika, överläkaren. Jag som förevisar er stadens sjukvårdsinrättningar med mera som jag förestår. Ja, det minns jag. Ja, det var ingen dålig lunch man fick att se. Nej, det vill jag gärna säga att jag spar ingen möda i fosterlandets tjänst. Tyvärr kan jag inte säga detsamma om vissa andra här i stan. Postmästaren till exempel. Han missköter sin tjänst och kapital. Det är stämt brusat. Posten är försenad och vanligt. Det finns en god sak nästan som heter Dropchinski. Ja, så fort den Dropchinski går hemifrån på morgonen så är domaren där hos funnit. Ja, men jag svär. Man måter det på Dropchinskis barn som förstår man. Ingen av dem ligger på Dropchinski utan alla, till och med lillflickan, domaren uppe i dagen, små, feta och elaka. Menar han inte? Det hade jag aldrig kunnat tro om honom. Vad säger ni? Borde jag inte göra en skriftlig rapport på det här? Jo, visst. Det skulle vara riktigt trevligt, tycker jag. Jag tycker det är så roligt att läsa något när jag börjar få det tråkigt. Tack så mycket. Då ska inte jag störa länge. Nej, men ni, vad hette ni nu egentligen? Jag kan inte komma ihåg det. Artemis Semenika. Artemis Semenika. Kära Artemis. Psst. Det har hänt någonting så tråkigt, förstår ni. Pengarna, de har alldeles tagit slut för mig under resan. Ni skulle inte kunna tänka er att låna mig. Tack så mycket. Psst. Får jag lov att presentera mig? Bobchinski. Piotr Ivanovich Bobchinski. Dobchinski. Piotr Ivanovich Dobchinski. Men erkänner jag igen. Det var ni som slog er. Va? Hur gick det med näsan? Gudskelov, inget farligt. Jag har redan börjat leka. Det var väl för väl. Har ni några pengar? Pengar? Hur så? Så att ni kan låna mig 1000 rubel. Nej. Så mycket har jag faktiskt inte på mig. Har du Piotr? Nej, det har jag inte, för mina pengar insatta i pensionskassan här i stan. 100 rubel om inte 1000. Har du 100 rubel, Piotr? Jag har bara 14 i kontanter. Nej, 25 rubel, det är allt. Men har du sett efter ordentligt?
Jag vet att du har ett hål i vänstra fickan. Han har säkert ramlat ner några nudlar. Nej, det ligger inte där. Det går lika bra med 40. Tack. Jag skulle ha drista mig att be er om hjälp. Det är en mycket känslig fråga. Jaha, vadå? Det är av en mycket känslig karaktär. Min äldste son, förstår ni, är född utom äktenskapet. Alltså? Ja, det vill säga vad som det kallas. Han är min son med min hustru precis som inom äktenskapet. Men han är född före bröllopet för det är inte sen precis som det ska vara och så vidare. Förstår ni? Därför skulle jag nu vilja att han blev min lagliga son. Och att han fick samma efternamn som jag. Dobkinski. Ja. Det kan han väl heta, visst? Egentligen vill jag inte alls besvära er. Men det är syn på en sån begåvning. Pojken lovar mycket för framtiden. Han kan en massa dikter utan till. Och får han en kniv i handen, då snider han genast till en liten vagn med detsamma. Det är rena trollerit. Det är inte sant, Bobkinski. Jo då, han är begåvad. Vi får hoppas. Jag ska se vad jag kan göra. Hade ni också någonting som ni ville med? Jo visst. Jag har en liten bön. Jaha. Och vadå? Får jag be er i all ödmjukhet att när ni kommer till Petersburg berätta för herrarna där då, senatorer och amiraler var med, att i den där staden där bor det en som heter Piotr Bobkinski. Säg bara så. Där bor det en som heter Piotr Ivanovich Bobkinski. Ja, det kan jag väl. Och skulle det hända att ni träffar tsaren, så säg till tsaren att Joers kejserliga majestät, i den där staden, där bor det en som heter Piotr Ivanovich Bobkinski. Visst. Ursäkta att vi har förorsakat så mycket besvär på grund av vår närvaro. Ursäkta att vi har förorsakat sånt besvär på grund av vår närvaro. Ja, det var bara trevligt. Det är gott om tjänstemän här i stan. Fast jag bara undrar om inte de tar mig för någon höjdare om oss land. Vilka idioter. Det här ska jag ta och skriva till Trapitsken i Petersburg om. Han kan säkert få upp någonting roligt om dem i sina skriverier i tidningarna. Och se, papper och penna. Fast det är ett vackert drag att de lånar ut pengar till mig. 300 från domaren, 300 från postmästaren, 600, 700, 800, 900. Det är över 1000 rubel. Men vad säger du, Osip? Om att de tar så väl hand om oss. Ja, det är väl fint alltså, men här. Det är fint alltså, men här. Vi måste sticka fort som fan. Vad är det för dumhet? Varför det? Hör på nu, skit i dem. Nu har vi haft vårt roliga i två dagar, det får räcka. Ska det vara någonting att supa runt med de där evigheter? De kan ju komma på oss när som helst, det är säkert. Det finns fina hästar här, vi skulle kunna få en elegabel resa. Nej, jag vill stanna, vi kan resa imorgon. Vadå imorgon? Nu är det samma, det är klart det är fint för er. Men ärligt talat, här, vi måste sticka så fort som möjligt. De tar ju här för någon annan. Ja. Som du vill. Men först ska du ta det här till postexpeditionen. Och se till att vi får resa expresstrafik. Ja, jag skickar brevet med någon av folket i huset så börjar jag packa istället. Så vi inte slösar med tiden. Så att Pitchen kommer att dö av skratt när han får läsa det här. Hörru grabben, vill du lämna ett brev åt oss på postkontoret? Och se till att vi får det bästa trespannet att ha. För vi reser i statens tjänst, ska jag säga. Ja, och fort ska jag gå, för annars kan han ju. Vänta lite! Du måste väl ha brevet med dig. Det var bra om jag visste var han bor nu. Är det Postgatan? Han flyttar ju så fort han inte betalt hyra. Jag skriver Postgatan på vinst och förlust. Se till att det kommer iväg. Okay.
se, se efter vad det är för oväsen. Det var ju det jag sa. Nu är det klippt. Där! Och vad har ni på hjärtat? Var god mot oss, ers nåd. Vi är förföljda. Aha. Av vem? Av borgmästaren här i stan. Alltså, maken till borgmästare. Det hade aldrig funnits ers nåd. Han utsätter upp med sådana orättvisor så det kan man inte beskriva. Vi kan lika gärna gå och hänga oss. Han får återkläder åt frun sin och dottern. Ja, det har vi ju ingenting emot. Men han nöjer sig inte med det. Han ska bara ha mer och mer. Han kan komma in i en affär så får han se på en tygpacke. Så säger han, det var inget dåligt tyg. Se till att jag får hem det. Och då kan det ju vara 13 meter. Menar du en sån skuld? Jajamensan. När han har födelsedag så får vi släpa dit allt han vill ha. Och när det gått 5 månader så säger han att han har födelsedag igen. Jo, men sånt där ska man skickas till Sibirien. Ja, inte lägger vi oss i vart snubbelskickanden ju längre bort desto bättre. Tackar inte nej till våra enkla gåvor. Nej. Det kan jag inte. Jag är inte den som tar mutor. Men det är klart att om ni erbjuder att låna mig, säg 300 rubel, det skulle vara något annat ett lån. Det går alltid bra. Hjärtan ser jag nästa. Snod, varför bara 300? Låna 500 här på en gång, bara ni hjälper oss. Tack, hjärtligt tack. Ett lån, det går alltid bra. Ja, varsågod, ta silverbrickan på samma gång. Ja, den kan jag också ta. Och Snod, sockertoppen. Nej, jag tar aldrig mutor. Varför tackar ni inte jag? Allt kommer till användning på resan. Vindunker och sockertoppen, ja. Vad är det där? Ett snöre? Det är bra. Snören kommer också till användning. Hjälp oss nu, jag kör med bolenheten. Men ni kan hjälpa oss, då vet jag inte vad vi tar oss till. Då kan vi lika gärna gå och hänga oss och det är rejält. Jag lovar, jag ska se vad jag kan göra. Jag lovar, jag ska se vad jag kan göra. Hjälp mig, goda är snor. Vem är ni? Jag är hustru till en smed och född i den här stan, Fevronia Pashliokina. Och goda är snor. Vänta lite nu, vad vill ni? Jag har klagomål mot borgmästaren! Och Gud sände allt ont emot honom. Mot hans moster och fast ruttna i helvete! Ja, varför det nu? Han lät ha koll mig till soldat! Fast det inte var vår tur. Och fast det är olagligt. För min kar är ju gift! Ja, hur kunde han göra det? Ja! Det är ju skräddarens son som står i tur till soldat! När föräldrarna gav honom fina presenter så gav han sig på Pantelejevas son. Men hon gav borgmästarinnan 3 rullar tyg. Ja. Så gav han sig på mig! Vad ska du med den karl till? Den har du ingen nytta av. Du vet väl själv vad jag har för nytta av en karl. Jag är ju inte vag, kvinna! Svin! Mot hela din släkt förgås. Och aldrig skåda gryningsljuset. Och har du en endaste svärmor? Jag säger då det. Förstår du. Hjälp mig. Jag ber. Jag ska, hjälp mig. Försvinn. Gör allt ni kan. Försvinn härifrån. Glöm inte bort oss. Goda är snor. Glöm inte bort oss. Försvinn härifrån. Asip. Se till att de försvinner. Jag är trött på det här. Kom ner här. Försvinn härifrån. Vakt mig. Varför blev ni så rädd? Nej, jag blev inte rädd. Vågar jag fråga vart ni var på väg? Nej, jag var inte på väg någonstans. Hur kan det komma sig? Att ni så att säga inte var på väg någonstans? Nej, jag undrade bara om inte... Mamma! Åh, här någonstans.
Nej, men förlåt mig, jag stör er. Ni var upptagna av viktiga angelägenheter. Era ögon är viktigare för mig än alla viktiga angelägenheter i världen. Ni kan aldrig störa mig, inte på villkorsvis. Nu pratar ni som de gör i huvudstaden. Det måste jag ju. Sällskap av en så fin dam som ni. Vågar jag ha lyckan att erbjuda er en stol? Nej, nej, nej. Ni ska inte ha en stol, utan en tron. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har en sak att uträtta. Vilken underbar sjal ni har. Det är bara en vanlig sjal. Och vad jag önskar att jag vore er sjal. Och fick omsluta er liljevita hals. Vilket konstigt väder vi har idag. Era läppar betyder mer för mig än alla väder i världen. Nej, men så ni pratar. Jag skulle inte kunna skriva någonting i mitt poesialbum. Som minne. Ja, begär vilka dikter ni vill. Ta någon bra. Någon ny. Någon som ni skrivit själv. Ja, så... Jag har skrivit så många dikter. Och jag älskar dikt. Ja, just det. Ja, då kan jag väl ta den här. Nej, jag tar den här. Jag bringar druvor. Jag bringar rosor. Jag skänker i av mitt nya vin. Ja. Kan ju många andra också. Men det spelar ingen roll, för jag vill mycket hellre visa er den kärlek som era blickar tänt. Kärlek? Jag vet ingenting om kärlek. Jag vet inte vad ordet betyder. Varför flyttar ni på stolen så där? Det går ju mycket bättre om vi är nära varandra. Nej, men varför nära? Det är sånt avstånd. Ja, men det där var väl inte särskilt nära. Och det där med avstånd, det bara inbillar ni er. Åh, vad jag vore lycklig om jag fick trycka er in till min famn. Vad var det? Det var någonting som flög förbi här. Var det en skata, tror ni? Ja, det var en skata. Åh, Gud, så brett! Ja, det var av kärlek. Bara av kärlek. Va? Har ni ingen humor? Ja, men jag ber om förlåtelse. Jag faller på knä och ber om förlåtelse. Förlåt, förlåt! Aj, så. Ser inte ni att jag ligger på knä? Nej. Boy! Nu kommer det ändå. Det här är inte alltid. Fan också. Vad ska det här betyda? Vad har ni för er? Mamma, lilla mamma. Skinn härifrån ögonblicken. Hör du vad jag säger? Mamma. Upp på ditt rum och våga inte visa det för mig. Ursäkta mig, men nu vet jag verkligen inte vad jag ska tro. Men madame, ni ser ju att jag förgås av kärlek. Det där på knägolvet är inte alls rent, rest. För rent, madame, måste jag ligga på knä. Jag vill veta mitt öde, liv eller död. Jag är rädd att jag fortfarande inte har klart för vad ni menar. Om jag har förstått saken rätt så anhåller ni om min dotters hand. Men madame, det är er som jag älskar. Åh, ja. Oh, nej, jo. Jag älskar er, madame. Det är er, bara er, bara er. Älskar er. Med brinnande hjärta så ber jag om er hand. Ja, men förlåt, men jag måste påpeka att jag faktiskt i viss mån redan gift. Madame, vad betyder futtiga formaliteter mot evig kärlek? Nej, just det, nej. Kom, låt ja, oss ja, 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 ja. Er hand, madame. Er hand. Oh, vad är det nu då som är så märkvärdigt? Vad har du nu fått för dig? Kom här.
springande och tjuta som en skollad katt. Vad är det för fasoner? Man kan då sannolikt inte tro att du var fyllt 18. Jag undrar just när du ska börja uppföra dig som en väluppfostrad flicka. Men mamma, jag vet alltid inte. Alltid inte något korsdrag i huvudet på dig. Det är bara för att du tar efter den där domars flickor. Strunta i dem, du har bättre föredöme din mor. Madame, stå inte i vägen för vår lycka. Välsigna vår eviga kärlek. Va? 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 Är det henne som... Bestäm ni mitt öde. Förstår du nu då? Din hopplösa lilla runta. Förstår du nu då? Men du kommer bara inrymsande som en vansinne. Gjorde jag rätt så sa jag nej. För du är inte värd en sån lycka. Mamma. Nej, men lilla mamma, förlåt mig. Men snälla mamma, jag lovar. Jag ska aldrig göra så med. Ers excellens, jag har inget på hast. Men vad fan är det nu? Jag vet att köttmännen har varit här, men bara hälften av vad de säger är sant. Smedens hustru, hon ljuger när hon säger att jag har tagit hennes man ifrån henne. Hon ville bli av honom. Jag skiter väl i henne. Ja, men tro inte på dem, Ers excellens. Inte minsta barn kan tro på dem. Anton, du vet inte vilken heder vår gäst gör oss. Han har just anhållit om vår dotters hand. Du blir skvart galen, kärring! Ja, ursäkta henne, Ers. Ja, hon har alltid varit lite snurrig i huvudet nu efter sin mor. Men det är sant, jag ber om hennes hand. Jag kan inte tro det. Det var ju vad han säger. Det är mitt allvar, jag är så kär. Så jag blir vansinnig. Ja, men jag kan inte tro det. Rög i huvudet får man vara, hör du inte vad han säger? Ja, men jag kan inte tro det. Jag är desperat. Jag är stånd till vad som helst. Om jag skjuter mig så hamnar ni inför domstol. Gud, jag gör precis som ers excellens behagar. Jag vet inte vad som händer in i huvudet på mig. Så här dum har jag aldrig känt mig. Anton, välsigna dem nu då. Må Gud välsigna er. De kysser varandra. En riktig festman. Ja, men det är ju sant. Hästarna är färdiga. Jag kommer. Ska ni resa? Ja, jag reser nu. Jag tyckte precis att excellens antydde någonting om bröllop. Ja, jag ska bara vara borta en kort stund. Jag ska till min farbror. Han är gammal och rik. Jag är tillbaka redan imorgon. Ja, då ska vi inte försöka himla. Hoppas att ni snart är tillbaka imorgon. Ja, jag är tillbaka förrän ni anar. Farväl. Marie, min kära. Nej, ord är så fattiga. Farväl, kära borgmästare. Jag lovar er, jag har aldrig varit med om en sådan gästfrihet förut. Farväl, lilla mamma. Farväl, Marie, mitt hjärta. Oh,
hade du väl aldrig kunnat ana. Att du... Ett vanligt fruntim. Jag jävlar i min lilla låda. Skulle bli släkt med en sån jävel? Jag räknar mig från början. Det är bara du som tycker det är så märkvärdigt. Därför att du är en enkel själ som aldrig har träffat respektabelt folk. Håll käften, kärring. Jag vill själv respektabel. Nu du. Nu ska jag visa dem där som hade sån lust att komma med anklagelser och angivelser. Hallå, vem där? Ja, är det du? Då hämtar köpmannen Andrejev. Akta ner, pojkar små! Hittills har jag stått upp i halsen! Nu ska ni få mig i vrångstrypen! Skriv upp namnen på alla som har varit här och klagat! Håll att alla får veta att Gud har sänt denna nåd och ära till borgmästaren att han ska gifta bort sin dotter! Och inte med vilken nolla som helst, utan med en som kan allt, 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 allt! Skrik ut inför allt folket! Ring i klockorna! Är det fest i Kapernaum så är det. Men du? Var ska vi bo någonstans? Här eller i Petersburg? Petersburg, naturligtvis. Hur skulle vi kunna bo kvar här? Ja, jag får det väl bli Petersburg. Fast vi har det bra här också. Men du, det skiter jag blir sysslan som borgmästare. Vad är för glädje av det nu? Nej, nej, nej. Man är ju du och bror med minister och umgås ofta med hårt. Han kan ju skaffa mig såna befordringar att jag blir general. Kan jag bli general? Oj, det är väl självklart. Jag jävlar i min lilla låda. Få ett ordensband över axeln. Ska det vara rött eller blått? Blått, naturligtvis. Ja. Jag jävlar i det. Jag ska ha så mycket band över hela kroppen så jag kan torka mig i röven med siden. Anton, du har alltid varit så svag för grovheter. Nu så då måste du lägga om din livsstil totalt. Kan vi inte lägga på sånt där uppgänget som den där hundtokiga domaren eller den där flottiga sämja vika? Så är det tvärtom. Nu ska du och jag umgås med folk som vet hur man uppför sig med de allra finaste ur societet. Nej, ja, men Anton, jag är orolig för hur du ska klara av det. Och ibland, Anton, så använder du ord som man aldrig någonsin hör i bättre kretsar. Ord har väl aldrig skadat någon? En sak till. Jag har bestämt mig för att vi ska ha det absolut flottaste hemmet i hela Petersburg. Jag ska fylla rummet med sån parfymdoft så folk bara svimmar av när de kommer in. Så ljuvligt. Ja, just det. Nej, men se goddag på dig. Gud bevar borgmästaren. Din hemorrhoid, Claes. Din lilla fis. Du har varit och klagat på mig. Trodde att du hade fått till. Nu ska borgmästarjäveln åka i fängelse. Och fan ta dig och dränka dig i latrintunnan. Anton, vilket språk du för. Ger du fan i mitt språk? Tja! Den där revisorn som vi var och klagade hos, han ska gifta sig med min dotter. Vad tycker du om det? Nej, men... Jag ska visa dig. Förlåt. Snälla, borgmästaren. Klagade kan du. Vem var det som hjälpte dig? När ni skulle bygga den där bron hade satt upp timmar på 25 000 rubel fast det bara på 100. Det var jag. Det har du glömt. Om jag vittnar mot dig skulle du hamna i Sibirien, eller hur? Vi ska aldrig komma med några klagomål mer. Var inte ont på oss, bara. Var inte ont! Så heter det nu. Och varför det? Därför att jag drog högsta vinst
Men hade du haft en chans skulle du trampat ner mig i dyn och lagt brädor över till och med. Snälla, borgmästaren, störtar mig inte i fördärvet. Störtar mig inte i fördärvet. Nåja. Jag är inte långsint. Håll dig i skinnet till fortsättningen. Ja, men gå då för fan! Anna! Anton! Är det sant vad man hör på stan? Att det har hänt något stort och förunderligt i familjen? Ja. Anton! Och jag har den äran att gratulera till den stora lyckan. Ja, när jag fick höra det blev jag så glad, för vår mästare. Ja, lilla Maria. Marie. Jag har den äran att gratulera. Borgmästaren, jag har den äran att gratulera. Ja, så förtjusande att det gick så här. Fru borgmästarinnan. Åh, Maria. Marie. Jag har den äran att gratulera. Nu kommer ni att bli så lyckliga. Och ni kommer att gå i guldklänning och äta delikata soppor och många slag och alltid ha det så roligt. Får jag lov att gratulera, fröken Marie? Jag önskar er all slags rikedom och mycket pengar och en liten pojke. Så här liten liksom, så att man kan sätta honom på handen och då skriker han: wow, wow! Anna, får jag gratulera? Jag har den äran. Jag blev så innerligen glad när jag hörde att du skulle gifta bort din flicka. Gudskelov, tänkte jag. Ja, jag blev så glad att jag sa till maken: har du hört, Luca, vilken tur hon har haft? Gud vare lov och evigt tack, tänkte jag. Ja, hon har ju alltid hoppats på ett gott parti för sin dotter. Och nu har det gått så också, precis som hon ville. Jag har den äran att gratulera borgmästaren och önska lycka och välgång. Tack ska ni ha. Tack allesammans. Tack. Skulle du inte kunna berätta hur det kom sig? Jag menar hur det hela gick till. Ja, det gick mycket märkvärdigt till. Han bad om hennes hand. Alldeles frivilligt. Han har ett så fint sätt och är så väl uppfostrad, sa han. Fru borgmästarinna, sa han. Mitt hjärta klappar bara för er. Nej, men lilla mamma, det var ju till mig han sa det. Du ska vara tyst och inte lägga dig som larmdäck. Det var såna komplimanger så. Så går det till när ödet griper in i våra liv. Inte ödet, snälla du. Ödet är blint. Nej, sånt här händer inte utan att man har förtjänat. Ju större svin, desto mer att... Törs man fråga var vår gäst befinner sig nu? Någon sa att han res sin väg. Ja, han har res sin väg i en mycket viktig angelägenhet. Ja. Till sin farbror för att få hans välsignelse. Ja, just till sin farbror för att få hans välsignelse. Men redan imorgon så... Tack. Jo, alltså redan imorgon... På sitt lycka väl. Gud bevare borgmästaren. Ja, må han leva. I hundrade år. Hoppas det går åt helvete. Måste fan ta er. Tack ska ni ha. Detsamma till er. Vi tänker flytta till Petersburg nu.
atmosfären här är ju alldeles för rå och okultiverad. Det kan man ju inte komma ifrån. Och så är det ju så rysligt obekvämt också. Det kan man ju inte komma ifrån. Och så är det magen. Han ska ju bli general liksom. Ja. Ja. Fan vet mina vänner om jag inte skulle vilja bli general. Det ska vi hoppas. Äras den som äras bör. Här är min skapare, så han blir general nu också. Ska jag packa honom foten i hacken? Glöm inte bort oss då, dina vänner. Och skulle det behövas hjälp i några juridiska spörsmål, så tänk på mig, broder. Min son ska dit nästa år i fosterlandets tjänst. Var snäll och ta honom under era vingar då. Ja, ja. Jag ska se vad jag kan göra. Snälla Anton, du kommer inte att ha tid att tänka på sånt. Och varför skulle du göra dig en massa besvär bara för att du har lånat för mycket? Kära du, ibland måste man ta sig till. Ibland, ja. Men det finns ingen som helst anledning att slösa sitt inflytande på kretig och pletig. Hör ni vad hon säger om oss? Jaha, nu kryper du fram. Jag vet inte vad hon går för. Era damer och herrar. Ja, det här är otroligt. Ja, det här är fullkomligt otroligt. Vet ni vad? Den här mannen som vi trodde var någon slags riksrevisor. Han var ingen revisor alls. Ja, det det står skrivet i det här brevet. Vad är det för brev? Det här är ett brev som han har skrivit själv. Ja, alltså jag fick det inlämnat på postkontoret. Jag kastade bara en flyktig blick på det. Ja, jag såg att det stod Postgatan Petersburg och jag blev alldeles kall. Jag tänkte, tänk om han har kommit på några misshälligheter på mitt postkontor och rapporterat det till generalpostkontoret i Petersburg. Så jag tog och öppnade det. Och vad vågar ni? Ja, jag vet inte själv. Det var en magisk kraft som fick mig till. Jag skulle precis sända iväg det med ilpost, men jag blev så nyfiken som jag aldrig har varit förut. Jag visste inte vad jag gjorde. Hur bara vågar ni öppna ett brev ifrån en så högt uppsatt person? Men saken är just den att han varken är högt uppsatt eller ens någon revisor. Ingen revisor. Vad skulle han vara i så fall? Ja, det är varken fågel eller fisk. Det vet inte Håkan vad han är för någonting. Hur bara vågar ni kalla honom varken fågel eller fisk eller Håkan? Jag kan låta arrestera dig. Vem? Ni? Just jag. Aha. Ja, lova inte för mycket. Jag kommer kunna skicka folk som dig till Sibirien. Oj, då Sibirien. Jag tackar, ja. Det är ganska långt till Sibirien. Vad säger ni? Vill inte att jag ska läsa upp brevet? Vill inte höra brevet? Läs! Läs. Kära Trapitskin. Jag måste få berätta för dig vilka märkvärdigheter som jag har varit med om. Först spelade jag bort allt jag hade till en infanterikapten så att jag fick smita från hotellnotan. Sen hamnade jag i den här hålan. Men plötsligt var turen på min sida. Bara för min Petersburgstil och mina kläder så tog hela stan mig för någon sorts generalguvernör. Nu bor jag hos borgmästaren och flyter verkligen ovanpå. Flörtar hejdlöst med både hans fru och dotter på samma gång. Jag har bara inte bestämt mig för vem jag ska få att lägga upp sig först. Jag tror att det får bli mamman, för det verkar som om hon är beredd till vad som helst, när som helst. Se vilka typer man möter här. Du skulle dö av skratt och dina läsare, du som skriver i pressen, använd dem här i dina artiklar. Först har du borgmästaren. Han är dum som ett spån. Så kan det inte stå. Läs själv. Han är dum som ett spån. Läs. Det har ni skrivit själv. Hur skulle jag kunna göra det? Va? Läs! Ja.
Den här borgmästaren är dum som ett spån. Fan, du behöver inte upprepa det. Vi vet att det står det nu. Hum, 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 ett spår. Postmästaren är en väldigt trevlig... Alltså, det som står om mig, det kan vi hoppa läs. Över. Ja, varför det nu då? Fan, man ska läsa, ska jag läsa? Läs alltihop. Nej, låt mig. Postmästaren är också en hygglig idiot. Ser på pricken ut som vaktmästaren Michejev, du vet. Är antagligen en lika stor fifflare och i alla fall ett lika stort fyller. Fyller! Som borde ha strykt, det var det. Överläkaren, Semjanikas, har sagt... Varför läser ni inte? Ja, det är otydligt här. Det måste vara något fel på pennan. Det är suddigt, man kan inte se. Nej. Ge mig brevet, jag har utmärkta ögon. Nej, nej, här på andra sidan är det alldeles tydligt. Nej, det är fusk. Vi har läst upp allt som står före. Ge honom brevet, men läs nu! Jag ska för all det läs. Nej, där var jag. Vad är det för fusk? Läs alltihop. Det där sudde jag också. Överläkaren Semjanika ser ut som en skallig get. Skallig get? Det är troligt. Nej, men jag började get och bli skallig. Rektorn stinker av gammal vitlök. Nej, jag svär, jag har nästan aldrig tagit vitlök i min mun. Vitlök! Jag lovar att det inte står något om mig i alla fall. Domaren! Jaha, där kom det. Nej. Hörrni, nu tycker jag att brevet börjar bli lite långrandigt. Dessutom står det ingenting av viktigare. Inte ska vi gödsla bort vår tid på ett sånt här ström. Ja, här ska läsas. Ja, läs du. Domaren, Ljapkin Tjapkin, är en riktig mobeton. Det måste vara ett franskt ord. Mauveton! Vet du fan vad det betyder? Det kanske bara betyder lurk. Men i stort sett är folk enormt snälla och hjälpsamma här. Nu farväl, ha det så bra, kära Trapitskin. Jag känner att jag vill göra som du och ägna mig åt litteraturen. Sånt här liv blir trist i längden om man inte får någon andlig näring också. Jag börjar inse att jag måste ägna mig åt lite högre ideal. Skriv till mig här i adressen. Plakatilov Gazaratov, guvernementet. Till Ivan Vasiljevich, Postgatan 97. Två trappor över gården. Petersburg. Ja, det var väl en överraskning. Ja. Jag blixten slår ner gör den där med besked. Jag kan inte se längre. Jag ser bara gristrynen istället för ansikt. Han ska tillbaka hit. Han ska tillbaka hit! Ja, hur ska det gå till? Jag sa själv till på station och ge dem det bästa trespannet. Det måste ha varit djävulen själv som fick mig till det. Ja, värre kan det inte bli. Fan i helvete. Han lånade 300 rubel av mig. Ja, 300 av mig också. 400 av mig. Och 39 av mig och Piotr. Ja, tillsammans. Hur gick det till? Hur kunde vi? Hur kunde jag? Jag som har haft det här ämbetet i 30 år. Det har inte funnits en köpman eller entreprenör som har kunnat lura mig. Men den här... Anton, det här är ju omöjligt. Han är ju förlovad med vår Maria. Ja!
se dig i månen efter en förlovning, en kärring! Se alla. Se hela världen hur lurad borgmästaren är. Augen vid näsan som ett litet barn. Ta den där pojkvaskan från revis. Och nu flyger han fram genom landskapet med klingande bjällror. Och överallt kan han berätta den här historien. Och inte nog med att man blir till åtlöje. Det kommer en sån här författarjävel. En sån där liten skrivarkludd. Sätter in en i en komedi. Så att alla kan sitta där och skratta. Klappa händer. Jag skrattar nu. Akta. Vi skrattar åt oss själva. Var fan stod den där nollan som påminner om en revis? Ingenting, inte ens ett halvt lillfinger påminner om det. Ändå så skrek alla, en revisor, en revisor. Vem var det som först sa att han var revisor? Svara. Jag kan inte veta vem det var. Men jag vet vem det var. Det var de där två gökarna. Det var inte jag. Det var inte jag, jag svär. Nej, jag har inte gjort någonting. Nej, ingenting. Visst var det ni. Ja, visst var det det. Ni kom rusande från värdshuset som om ni hade eld i baken. Han har kommit och betalar inte. Ni gjorde ett verkligt första klassfynd. Det är klart att det var ni. De springer med skvaller i hela stan. Och ljuger så förvannat. Måste fan ta er! Ta er andre visor! Förvannade gäster! Hälsar! Obildade nollor! Löjliga! Det var inte jag, det var Pjotr! Nej, Pjotr, det var du som tog det! Det var du som tog det! Pjotr! En hög tjänsteman från huvudstaden har just anlänt och tagit in på värdshuset. Han vill alla ögonblicken infinna sig här hos vårdmästaren.